Jag är 5 och smygkollar på V i mina kusiners rum. Jag är 9 och hittar en tommad pocket med en dreglande hundnos på omslaget. Jag är 15 och vågar inte lyssna på The Cave's Murder Ballads när jag är ensam hemma. Jag är 35 och flyttar, bryter upp. Hela mitt vuxna liv går in i en ny fas. Vad återstår? Kanske detta trots allt. Mina Stephen King-böcker. Svarta legendakartonage. Badkarslästa trade paperbacks. De senare årens dyra illustrerade specialutgåvor. Shirley Jacksons novell. Emma James spöker skallan på Skalles pumps när hon hittar Tums näsla. Kyrkogården. Derry. Mendeley. 100 skräckupplevelser som tar mig i handen och drar mig tillbaka ut ur de mörka, mörka skogarna. Vill du följa med?